Visste ni att 20 000 ton skräp dumpas i Nordsjön varje år? Och att stormfåglar i Nordsjön har i genomsnitt 33 plastbitar i magen. 1 miljon sjöfåglar och 100 000 marina däggdjur skadas eller dör varje år utav skräp. Och blåmusslan som du äter innehåller mikroskräp. Plastpåsen som din mormor slängde från segelbåten 1967 ligger fortfarande kvar ute i naturen. Stiftelsen Håll Sverige Rent är en icke-vinstdrivande ideell organisation som jobbar för att väcka opinion mot nedskräpning. Och vi vill också hjälpa till att förändra människors beteenden och attityder, så att nedskräpning inte behöver vara ett problem i framtiden. Och det är därför som vi tycker att det här är så viktigt att ta upp. Vi som är båtägare och som älskar att vara ute i naturen. På Stiftelsen Håll Sverige Rent så driver vi flera projekt som handlar om nedskräpning och hur vi ska jobba med den frågan. Och ett av de här projekten är Fishing for Litter som vi driver då tillsammans med Kimo Baltic Sea. Det är någonting som Camilla från Kimo Baltic Sea ska få berätta om. Ja, hej alla. Kul att se att ni slår er ner. Som sagt, jag kommer från Kimo Baltic Sea och vi är en del av en internationell organisation som startades 1990. Idag är det cirka 160 medlemskommuner, både runt Nordsjön och runt Östersjön. Vi arbetar i huvudsak med att minska marin förorening. Vi driver projekt som Eva nämnde. Vi jobbar i forskningssyfte och med lobbyverksamhet. Vi har observatörsstatus i OSPAR och i HELCOM. Och den delen av organisationen som jag kommer ifrån startades 2007 i Simrishamn. Och där sitter vi och arbetar också. Och vi har fyra huvudfokus, varav marint skräp är ett, och det är det som tas upp här. Då det här projektet, Fishing for Litter. Vi har lagt till rubriken här för att passa in att det är yrkesfiskarens insats för ett skräpfritt hav. Och bakgrunden till projektet, det är ju de olika konsekvenserna av marint skräp som Eva var inne på lite grann här. I många fall så förväxlar djuren skräpet med föda. De trasslar in sig och fastnar. Skräpet har även konsekvenser för yrkesfiskarna i form av reparationer och förlorad både tid och inkomst. För kustkommunerna så medför skräpet att man bland annat får ha strandstädningar som Håll Sverige Rent också håller i. Och rent den estetiska bilden av havet. Det är inte trevligt att mötas av en skräpig strand. Lite mer om konceptet Fishing for Litter. Det går ut på att yrkesfiskarna tar med sig det skräpet som hamnar i deras redskap, tar de med sig in till land. Där är det handpersonal som inventerar och väger skräpet. Och innan det då går vidare till avfallsmottagning. Ofta så är det kommunerna eller andra kommunala bolag som står för den insats. I projektet så får fiskarna stora big bags och i dem så samlar de då skräpet ombord på båten och sen tar det in till land. Projektet Fishing for Litter startades första gången i Nederländerna år 2000. Det har varit ett pilotprojekt på västkusten där Smögen var med bland annat. Och idag så drivs Fishing for Litter i Nederländerna, Belgien, Skottland, England och i Sverige då.
Vi i Kimo Baltic Sea sjösatte projektet under hösten 2011 och i samarbete med Håll Sverige Rent. Det som har pågått hittills kallar vi för steg 1 och det har varit sedan september 2011. Och då började vi med 3 stycken hamnar. Gotland, Blekinge och Skåne då, Simrishamn. Vi har fått beviljat så att vi har kunnat utöka projektet nu och täcka hela den svenska kusten. Och det är det så kallade steg 2 som pågår till och med mars nästa år. Målsättningen på sikt är ju att alla Östersjöländerna ska ha detta projekt igång. Men där är vi inte riktigt än, men det jobbar vi för i alla fall. Syftet med projektet är att vi får en ökad kunskap om det skräp som finns under ytan som vi inte ser i vanliga fall. Man kan säga att fiskarna bidrar till att städa Östersjön, men det är inte det som är huvudsyftet, men en bra bidragande orsak. Lite bättre i sådana här sammanhang är att man skapar opinion kring marina skräpproblematiken. Och både bland allmänhet och forskare och beslutsfattare, politiker. Och ett stort syfte med projektet är att ändra attityder. Här kan vi se en karta över de hamnar där projektet är igång så långt. Det är 16 stycken till antalet och vi har 49 båtar med oss. Från Haparanda i norr och längs hela kusten och upp mot Öckerö på västkusten. Liten tonvikt i södra Sverige. Vi har ett litet glapp här kring Stockholm som vi hoppas att fylla. Kommer vi säkert att göra. Sen så har vi på Norrlandskusten av naturliga orsaker, det är väldigt små hamnar och de fiskarna de tar redan med sig det skräpet de får in så att de har det i sina egna hemmahamnar. Så där är vi idag. Lite resultat så långt. Från vi startade september 2011 och fram till slutet på januari så har vi fått upp 8,5 ton uppfiskat skräp. Och det fördelar sig som diagrammet visar att den stora delen, mer än 50%, är plastprodukter. Sen har vi även metall som är en ganska stor bit också. Så här ser de listorna ut. Ett utdrag ur det som fiskarna får fylla i vad det är för någonting de har fått upp eller med hjälp av handpersonal. Och det kan till exempel vara bojar eller rep eller petflaskor. Det finns ett stort antal olika enheter att kategorisera in avfallet i då. Som kläder, skor, lastpallar och så vidare. Det är olika exempel för det syns inte väldigt bra här, men det är då de kategorierna ute till vänster. Plast, metall, trä, gummi, textilier och övrigt som är elektronisk avfall. De olika länderna inom Kimo där projektet är igång kan vi se här vid Baltic Sea. Skottland, England, Holland, Belgien och sen så har man planerad uppstart på Färöarna och Isle of Man som kommer att börja inom kort. Man kan också se här att i Holland där har man ju 2700 ton uppfiskat skräp jämfört med våra 8,5 ton. Så det är en väldig skillnad. Dels har man väldigt mycket större trålare där som gör att man får upp mer av den anledningen. Och sen så har man ju även ett ganska kraftigt tidvatten som gör att det sköljs upp en hel del. Åtgärder då för att inte hamna i detta. Nedskräpningen är som jag sa innan i huvudsak en attitydfråga. Och där är det viktigt att jobba vidare på det. Bland annat så som ett sånt här tillfälle att informera allmänhet och alla som färdas på sjön om både faror, risker och konsekvenser. Och då är Fishing for Litter ett sätt att göra det. Och sen så kan man underlätta genom att de mottagsanläggningar som finns att det är enkelt att nå dem. Och det kommer även i form av någonting som heter no special fee, en tillämpning av det. Så hamnarna får inte ta ut någon extra avgift för att man lämnar in sitt skräp. Utan här i Sverige har vi det så att kommunen måste ta emot det skräpet som fiskarna har med sig.
Vi har även fått ett annat uppdrag av Havs- och vattenmyndigheten, och det är att genomföra en undersökning om hur de här mottagsanläggningarna ser ut. Vi har precis börjat och sammanställa ett frågeformulär och så som ska skickas ut nu. Så vi har inga resultat från det än, men det kommer ju att komma. Men när man jämför med andra länder så har vi i Sverige i alla fall kommit väldigt långt i det här arbetet för att få välfungerande mottagsanläggningar. Så det är väldigt positivt. Tänkte jag komma in lite grann på de sakerna som kan finnas i fångsten. Här ser vi Ullen, fiskare från Simrishamn, som också är med i skräputställningen där borta i montern. Här till vänster på bilden så ser man några stora metallstag. De fick han i sin trål, vilket då gjorde att det blev stora revor i den, och han fick tillbringa lång tid med att laga och så vidare. Men tur i det hela var väl att de här metalldelarna bröts av, för att troligtvis så satt de fast på en container eller någon tank liknande, men den stannar ju kvar i djupet. Andra fångster vi har fått upp i Simrishamn, till vänster här ett bilvrak, en före detta bil, lite svårt att se, men dock, den har nog varit i ett tag. Tvättmaskin är inte alldeles ovanligt att vi får upp, och andra elektriska apparater också, stora färghinkar och oljebehållare och liknande. Här ser vi en fiskare från Nogersund. Han står och håller ett litet trassligt nysta där, men det består av koppartråd. Och det har sagts oss att det är någonting som man styr, ja, inte missiler men något liknande militäriskt, i torpeder heter det, i vattnet då. Och sen så lämnas det rester av detta i form av koppartråd då, som dels har ju ett högt värde för koppar är dyrt, och sen så kan det ju naturligtvis ställa till det för de marina djuren att de trasslar in sig eller sticker sig eller äter av detta helt enkelt. Så det är ju ett problem som vi inte har vetat om tidigare, men som vi har sett tack vare detta. Här har vi vår hemsida och vår Facebook. Följ oss gärna där. Och som sagt, jag kommer från Kimo Baltic Sea, och det här projektet jag berättat om heter Fishing for Litter, och vi gör det i samarbete med Håll Sverige Rent och med finansiering från Havs- och vattenmyndigheten. Tack så mycket för att ni har lyssnat.